Nu står vi här, upptaktsträff och snart nedsläpp. Hur känns det? Ja, det känns grymt bra faktiskt att få börja riktiga serien nu. Så att, vi har faktiskt, om jag ska vara ärlig, inte spelat så där jättebra under försäsongen. Tittar man tillbaks på för ett år sedan så gjorde vi väl inte heller någon jättebra försäsong. Så att då känns det verkligen bra att kunna gå in i serien och få spela om poäng. För det blir ju helt annorlunda och då blir det lite mer press på spelarna, vilket gör att det blir lite roligare att se vilka som verkligen tar sig an utmaningen. Din före detta kollega och nu min kollega, kanalens expert Mike Helbert, tippar er som etta i serien. Är det rimligt? Det är jättesvårt att säga, för att det är jättesvårt att säga var man står någonstans så här under en försäsong. För tittar man på de andra lagen, vad de har fått in för spelare och hur de har förändrat sitt lag, så är det, jag tror det kan vara en 7-8 lag, som till och med kanske 9 lag som är med och kunna slåss om de 2 platserna där uppe. Och det är jättesvårt att tippa, tycker jag. Och Mike brukar inte vara någon bra tippare heller, så att det är lite jobbigt för oss. Hur viktigt är det att komma högt om man då ska ha en chans att tävla om den där platsen upp till SHL? Ja, men det är viktigt att liksom vara med i serien och bygga ett självförtroende under säsongen. Däremot så är det viktigt också att kunna hantera, oberoende av hur det går i början på serien, kunna hantera både och. Leksand hanterade det på ett hyfsat sätt förra året, att kunna ändå vara som bäst när det gällde till slut. Så att de spelade ju riktigt dåligt i början på säsongen. Så man måste kunna klara av både motgångar och bygga ett självförtroende från det, och tvärtom att kunna hantera framgång också på ett bra sätt. Så att vi hoppas givetvis att vi kan vara med i serien direkt och inte tappa för mycket mark under de första omgångarna, utan kunna vara med och bygga ett självförtroende på en gång. Vad en expert säger om favoritskap hit och dit, du som är, spelar det överhuvudtaget någon roll? Nej, alltså det viktigaste, det är sin egen känsla och sin egen hur man känner inombords och vad man verkligen tror på. Och vi känner väl att vi har byggt ett lag som vi tror på, som kan vara med och slåss om en toppplats i Allsvenskan, och som också kan vara med och slåss om en plats i SHL till slut någon gång framöver. Så att vi bygger vidare på den tron, och då spelar det kanske inte så jättestor roll vad folk tycker och tänker runt omkring oss, mer än att det känns roligt givetvis att folk tror på oss. Ni har ju haft en grund där ni har varit ett topplag i Hockeyallsvenskan ett par år, så ni vet ju lite grann vad ni kommer ifrån till en ny säsong. Hur tufft tror du det är för en klubb som Modo, som på något sätt måste hitta en ny identitet och bygga nytt och liksom acceptera det faktum att man faktiskt inte är ett SHL-lag? Ja, men det har ju historiskt sett varit tufft. Det var ju med för AIK också när man ramlade ur. Då fick man kvala sig kvar. Leksand ramlade ur och var tvungen att jobba väldigt hårt för att vända det till någonting positivt. Men lyckades ändå göra det till slut. Det är svårt. Man får jobba väldigt, väldigt hårt med sig själv för att kunna vända det. Så att det är... Det kommer att bli tufft för Modo att förstå verkligheten när man väl kommer in i serien här ordentligt. Så att, det kommer att ta tid, men jag tror Modo kommer att klara det bra på sikt. Men det kanske är tufft i början för dem. Tycker du personligen att det fortfarande är lika roligt? Ja, det tycker jag. Jag tycker att det är jättekul att vara med och kunna bygga någonting tillsammans med andra människor. Och få ett resultat och nå till gemensamt byggda mål. Så att det är lika kul som det alltid har varit. Du måste lära dig mycket om människor genom åren också, att hur man ska tackla saker och ting hit och dit. Ja, men verkligen. Det är mycket det ledarskap är egentligen, tycker jag. Det är att hantera människor på bästa sätt när det går dåligt för dem, eller tvärtom när det går bra för dem. Så att man försöker hela tiden få en balans i det man håller på med och i deras egen tro, och försöka hålla sig till verkligheten på något sätt och inte flytta iväg någonstans och bli allt för negativ eller allt för positiv, utan
hela tiden försöka skapa en balans i det man håller på med. Hur viktigt är det att vinna seriepremiären då för att ingjuta mod i hemmapubliken? Just en enstaka match så där tycker jag inte spelar någon speciellt stor roll, utan däremot så tittar man på ett lite längre perspektiv. 5-6 första matcherna så gäller det ju ändå försöka vinna lite matcher så man inte tappar allt för mycket mark i början. Tack! Tack!